här inne finns uppåt 10 miljoner insamlade djurexemplar, vilket är en av Sveriges största samlingar. Det är minst sagt imponerande och jag kan säga att det räckte med de cirka 8000 arter vi faktiskt fick ta del av. Vi fick både lära oss om evolution och djurliv, men också uppleva det nära inpå. Det blir en dag fylld av energi, upptäckarglädje och koncentrationssvårigheter. Jag trodde aldrig att energin skulle ta slut, men det gjorde den. Fast inte för Leo. Idag besöker vi Naturhistoriska Göteborg, stadens äldsta museum som grundades 1833. Och vi bjuds på en storslagen upplevelse i de till synes ändlösa korridorerna. Välkomna till A Wilderness Families YouTube-channel. Glöm inte att gilla och prenumerera för fler familjeäventyr. Vi möttes av en ståtlig entré, hjälpsam personal och ett litet café. För den som behöver hänga av sig fanns det värdeskåp där man kunde förvara sina saker. Utställningen, ja, den började en trappa upp och först dyker vi ner under ytan. Dagens tillfälliga utställning handlade om sötvattensarter. Trollsländer, ja, kolla. Med bilder, filmer och ljudklipp från både ovan och under ytan. Leo fastnade direkt för hörlurarna medan jag själv drogs in i de stämningsfulla bilderna. Fin introduktion innan vi gav oss in i museets långa korridorer. Där resan genom evolutionen skulle börja på riktigt. Sugröret ska väl inte vara i havet? Nätet kanske? Nätet ska inte heller vara i havet. Det här gröna nätet ska inte vara i havet. I den här korridoren domineras väggarna av två namn. Charles Darwin och Carl von Linné. Linné la grunden för hur vi fortfarande klassificerar växter och djur med sitt system för att ordna livet i släkten och arter. Men det var Darwin som förändrade allt. Med sin banbrytande teori om evolution genom naturligt urval. Hans resa runt jorden, framförallt till Galapagosöarna, ledde honom till insikten att arter inte var statiska. De förändras. Men det skulle dröja över 20 år innan han vågade publicera sina idéer. Det var först när biologen Alfred Russel Wallace, oberoende av Darwin, skickade honom ett brev med nästan exakt samma tankar, som han insåg att tiden var inne. Det blev startskottet för vår moderna förståelse av hur livet utvecklas och förs vidare genom DNA. År 1896 upptäcktes ett tidigare okänt ämne inne i cellerna och inte förrän 1944 förstod forskarna att det var en ritning för hur cellerna och kroppen byggs upp. Om pappa vet vad det är för djur? Vet inte. Här är en massa ägg kanske. Ja. Kolla här. Ägg från den. Ägg från... Och så är det Galapagos. Sköldpaddor. Och sköldpaddsägg. Oj, fan. Fostrets utveckling var något som fångade Leos uppmärksamhet. Här fanns också en modell av Lucy, ett av de äldsta och mest kända förmänniskoskeletten som hittats. En fascinerande del av vår evolution från apliknande varelser till nutidens Homo sapiens. Och vissa av de arter som vi ser idag, som krokodiler och Galapagos-sköldpaddor, är levande bevis på evolutionens uthållighet. De har överlevt både massutdöenden och klimatförändringar och bär fortfarande drag från den tid då dinosaurierna vandrade på jorden.
Man skulle kunna säga att det är några av de sista levande släktingarna till dinosaurierna. Nästan som moderna reliker från en förhistorisk värld. Där har du hjärnan. Ser du hjärnan där? Olika typer. Människans chimpanshjärna, isbjörnshjärna. Sett isbjörnen? Ja, pappa är lite långsam här idag tror jag. Och nu kommer vi till utställningens höjdpunkt. Mitt i salen står den. Den malmska valen. Det är svårt att förstå storleken, men här inne visas det tydligt. Vi fick lära oss att valen strandade 1865, bara några kilometer härifrån i Askim. Tidigt en höstmorgon för 150 år sedan, nämligen söndagen den 29 oktober 1865, då en ung blåvalshanne simmade för nära land och fastnade på ett skär i Näset i sydväst Göteborg. Det var de två fiskarna Karl Hansson och Olof Larsson som först upptäckte den strandade valen. De hämtade sin båt och rodde ut till valen och försökte där döda den med kniv, yxa och liv. Den monterades sedan i bitar och turnerades runt i Europa och besökte bland annat Hamburg och Berlin, där man ska ha kunnat ätit inuti den, innan den slutligen återvände hem och fick sin plats här i Göteborg. Det är faktiskt den enda monterade blåvalen i världen och den har stått här på Naturhistoriska museet i Göteborg ända sedan 1918. När jag var liten var det stort att kliva in i valen. Idag får man bara göra det när det är valår. På klassiskt Göteborgsmanér. Och ja, du hörde rätt. Vart 4:e år. Sen tappade Leo fokus. Efter hundratals arter, bilder och montrar fick benen spring i sig. Han tog ett varv. Och sen ett till. Innan vi hittade däggdjurssalen. Det var en stor. Här stod allt från bisonoxe och björnar till rådjur, tigrar, lejon. Och mitt i rummet, en elefant. Så ståtig att det nästan kändes som att den kunde börja röra sig. Nog att blåvalen var stor. Men här i elefantens skugga kände man sig verkligen liten. Råstyrka i ren form. Och kan väga uppåt 7 ton. Det motsvarar 2 stadsjeepar. Kolla igelkotten, den var jättevass. Så när den känner sig rädd, då gör den så här. En som vi brukar se hemma. Va? Nej. Den brukar bolla upp sig en liten fotboll. Vi fick också känna taggarna på en igelkott och klappa pälsen på en mård. Kolla vilken mjuk päls den har. Och vi fick en helt ny respekt för hur olika djur faktiskt är byggda. Har du sett elefantbebisen här bredvid då? Titta bakom dig nu. Kolla. Har du sett älgen? Och älgbebisen. Pumbara. Och lejonkungen. Här är här. Är det Pumba? Efter däggdjuren kom fåglarna. Vad håller du på med? Jag får kolla lite ägg. Ja, kolla där. Han byggt bord där inne. Det är en massa fåglar. Det är en massa fåglar här. Och du är våran tourguide. Har du sett där framme då? Kolla vad som är här. Stora fågeln där. Alltså, visste du det? Det tror jag inte att du på. Titta här, här är ju Hedvig. Har du tröttnat? Vad är detta? Vad är det? Det är jättestora fåglar. För den är en struts. Eller något. Vad gör du? Den var jätterolig. Den är fredag. Har du redan sett den? Men du har redan varit här eller? Jaha, han hade rolig frisyr. Nej va? Det är en punkare. Leo, kom hit nu. Så, släpp. Kolla, han är Det är kolla. också. Kolla djuret. Titta. Har han dödat den? Han har dödat den. Kolla. Kolla, han har en finne där på näsan. Ja. Pinne. Kolla där. Ja, du hoppar över papegojan eller? Ja. Piratpapegoja. Ja, det är samma papegoja som Pippi Långstrump. Kolla. Den. Kolla, Pippi Långstrump pappa har väl en sån? Eller? Nej, det är väl piraterna som har en sån va? Är det piraten som har en sån? Jo. Eller nej, pappan har en sån i fängelsehålan va? Kolla på Just det. den.
Jag tittar på den nu. Här fanns allt ifrån örnar och ugglor till strutsar, papegojor och småfåglar. Som du kanske känner igen från trädgården. Ja, herregud vad mycket djur. Det finns ju hur mycket djur som helst. Det var en färgglad och högljudd sektion, om man nu kan säga det om uppstoppade Ska du gå fåglar. hem nu? Men för Leo blev det för mycket. Ska du då? Kom nu. Har du bråttom någonstans eller? Kom här nu. Vi ska hitåt. Vi hade nu varit på upptäcktsfärd i flera timmar och koncentrationen var nere på 0. Men då plötsligt, mitt bland insekterna, stod ett mikroskop. Och från ingenstans var han fullt uppslukad igen. Tänk om myrorna hade varit så stora nu. Den har jag haft ny. Ja, det hade väl varit trevligt. Men allt gott har sin tid och när vi precis skulle avrunda gick vi in i en sal där ett jätteskelett reste sig framför oss. En stegosaurus. Med sina stora benplattor och taggar längs ryggen blev det här dagens stora snackis. En stegosaurus. Vi kollade närmare på en liten sabeltandad tiger, några krabbor och en hummer, men till slut tog min energi slut. Leos däremot. Hans energi var som vanligt ändlös och han testade på barnhörnan där han kände på olika djurs päls och gissade bajset. Är det bajs? Här då. Och här då, den här stora bajsklicken. Nej men oj oj oj. Den Det är större än vad du är Leo. Och tåla först. Kolla Vems först. bajs var det då? Kollar du först? Fuskar du? Är det elefanten som har bajsat där? Åh, var det elefantbajs alltså? Med nyfunnen kunskap om avföring avslutade vi dagen i kaféet med en efterlängtad fika. För dig som vill ta med dig egen matsäck går det alldeles utmärkt. Det finns ett särskilt rum med mikro, diskbänk och gott om plats att pausa. Något som behövdes, för det här museet är stort. Det enda negativa med vårt besök var att vi inte tog ett break och åt lite mat innan vi fortsatte. Det hade behövts både för oss vuxna och för Leo. Vi hade verkligen jättekul och kommer återkomma nästa valår. Då tar vi med oss egen matsäck och mer tålamod. För det behövdes här. Tack för att du följer med på ännu ett äventyr. Glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera om du själv varit här. Ha det gött! Vad ska vi göra nu då? Så vi leker med lekplatsen. Ska vi till Slottsskogen kanske? Ja, det blir nästa avsnitt. Vilken då? Där! Kanske var en bo här. Kolla vad många det kom här nu. Hallå!